Är det några fester på Vattenfall? Ja, för att de får inte prata om, för då hamnar de i tidningarna. Jaha. Ja, så. För att det bästa jag vet är när medelålders män i kostym ska dansa. Jag var på Swedbank i Trelleborg. Då hade de julfest. Och sen blev det discodans. De satte på It's Raining Men. Och så hade det ut som att det var brandövning på ett mentalsjukhus. Hade de slipsen runt huvudet också? Ja, det var helt fantastiskt. Men du är en person som en typ av person som dessa människor kommer träffa när de söker jobb. Finns det något att tänka på? Alltså, som sagt, jag vill gärna se en passion hos en människa som söker jobb hos oss. Att man inte bara slänger iväg ett CV, ett standard-CV och söker 100 olika jobb samtidigt, utan är man intresserad av någonting, precis som vår kära VD Ulf här säger. Jag vill jobba med kossor. Och avancerad teknik. Och avancerad. Som har med kossor att göra. Ja. Men att man verkligen brinner för den här utvecklingen. Och det vi står för, helt enkelt. Att man är lite pushy. Man får gärna vara pushy. Men framförallt att det finns en liten glöd och passion hos människor. Ja. Mm. Alltså när man söker jobb hos oss träffar man mig också. Det är inte bara HR-personer som träffar. Och det är inget fel i HR så. Nej, de är jättebra. HR är den mest underskattade delen av företagsverksamhet. Det håller jag helt med om. Men om inte linjecheferna är med så är det ju någonting vajsing, va? Men så att jag träffar också en och annan som ska anställas. Och det finns inget sämre än när man kan lägga 10 minuter på att berätta om hur bra man är. Och så frågar jag, vad är det som lockar dig hos oss? Och så har man svårt att komma på något. Då är det liksom ingen idé att komma dit ens, va? Så att man måste ändå lite grann ha det är samma när ni går runt nästa vecka. Så där. Alltså det går på 10 frågor och känna företagets själ. Fundera på det. Om ni verkligen vill veta det på 5 kan ni få reda på rätt mycket. Men det går att ställa frågor i montrarna. Så att ni får reda på mycket mer än ingångslöjan eller någonting sånt. För det kan de flesta som står där inte svara på. Men alltså, det går att kolla. Känn på det. Är det här människor jag skulle kunna jobba med? Är den här kulturen någonting som jag känner att jag passar in i? För det är precis lika viktigt. Och hamnar man rätt där så blir totallönen och slutlönen mycket, mycket bättre också. Man har väldigt mycket att vinna på. Man är lite förberedd och visar att man känner till företaget. Kommer man till vår monter så är det ett stort plus om man kan någonting om Accenture och inte börjar fråga, vad är ni för ett företag? Då ryker man. Det ska jag inte säga, men då är det ju ganska avlägset att man skulle få en anställning inom kort i alla fall, om man inte ens vet vad det är för ett företag. Ja, man kanske ska hitta ett företag som passar ihop med ens personlighet. Jag kan tänka mig att det är skillnad mellan konsultföretag och ett äldre företag. Det tror jag absolut att det är. Vad tror du? Det är nu. Jag tror absolut också. Men alltså, arbetsuppgifterna kan ju mycket väl stämma överens. Och alltså, hos oss, vi finns ju 125 olika länder. Så man ska inte tro att bara Delaval, att man sitter på Våker i Tumba och skriver ihop robotar. Man kan faktiskt bara åka jättelångt till Danmark och överallt. En åker i Danmark? Det är de här, ni är ju de flesta av er 80-talister. Och man har ju läst skräckrapporter om er i tidningarna. För något år sedan så var det en artikelserie där ni kallades för den förlorade generationen. Och att ni är psykiskt sjuka, omotiverade, killarna spelar dataspel och tjejerna skär sig. 80-talisterna mår dåligt, och i de här undersökningarna så står det också att de som mår sämst är de som pluggar. Så ni är alltså de som mår sämst av de som mår sämst. Det är de riktiga, riktiga knäppjökarna. Har ni märkt av detta på något sätt? Vi anställer ju precis bara 80-talister och vi är väldigt nöjda med dem vi anställt. Så att nej, jag vågar nu säga att vi inte har märkt av det. Har ni märkt? Finns det någon skillnad i inställning? Om man tittar på yngre eller lite äldre? Nej, jag skulle säga så här, men det är lätt att man generaliserar. Men jag skulle säga som så att man är ute på lite hal och svag is, men jag skulle säga att många av dem som pluggar idag, det är ändå 15-20 år sedan jag var i den här sitsen,
Och jag blev grymt imponerad av de som utmärker sig positivt. Sen kanske det finns mindre av det som fanns framförallt på 40- och 50-talet, att man liksom av pliktkänsla så kom man till jobbet och man jobbar hela dagen, så gick man hem och sen slog man på barnen och så, nej men liksom så här, och så gick man hem och så gick man tillbaka. Men så att det kanske är så att det är fler som inte är så jävla duktiga, man ska vara riktigt ärlig, de ställer en massa krav på det ena och det andra. Men de som är duktiga är ju väldigt mycket bättre än vad man var på 60-talet när jag är född, även om de på slutet av 60-talet som jag då är jävligt bra. Men så de bästa är bättre och de som är sluast är sluare. Jag har en teori. Den